helt jävla galet. Det här är så snygg. Och lite. Det gillar inte jag. Det är en stor avtändande grej. För jag bara, jag ska använda handsken. Glömmer bort handsken. Jag skiter i handsken. Att jag är dålig. Så kan det vara. Det brukar bli helt ok i slutet. Hej allesammans och välkomna till en ny video på min kanal. Idag ska vi prata hår och vi ska prata värmeverktyg. Och vi ska prata sjukt billiga värmeverktyg ifrån Lidl. Och ni vet, Lidl säljer ju vanligtvis mat och ni vet, saker till köket liksom. Men de har ju de roligaste, ni vet, små hörnorna med allt från hyllor till kläder till smink till allt möjligt. Och jag har ju testat Lidl smink många gånger på min kanal. Smink, hudvård, jag hoppas verkligen att de släpper lite nytt snart så vi kan göra det. Men jag fick det här paketet ifrån Lidl den 26 januari. Då släpper de värmeverktyg. De släpper en hårfön. De släpper en värmeborste, ni vet, en sån här klassisk som blåser håret. Och de släpper en locktång och en hårborste. Och de här är i collaboration tillsammans med Rita Ora, ni vet, artisten och skådespelerskan. Och de här produkterna kostar 249, 249. Drying brushen kostar 279 och hårborsten kostar 30 spänn. Och ni fattar ju, typ 250 spänn alltså för ett värmeverktyg. Det är helt jävla galet. Jag har inte ens öppnat dem förpackning överhuvudtaget. Jag har blött om mitt hår. Jag duschade det igår men jag blötte det idag för att kunna styla det ordentligt. Så jag tänker att vi ska öppna de här och testa dem. Och de här finns som sagt den, jag tror att det stod att de släpps den 26 januari. De finns i alla deras butiker tills de är slut, helt enkelt. Och det är allt jag vet. Man kan tyvärr inte beställa från Lidl på nätet, så ni får springa till närmaste Lidl om ni är sugna. Men alltså, det här ser ut som en Dyson dupe. Jag är i chock. Men låt oss helt enkelt testa de här tillsammans idag. Det första vi kikar på är det här. Det här är alltså Rita Oras hårborste tillsammans med Lidl då. Eller jag tror att det här liksom är tillsammans med Lidl och inte bara liksom att de säljs på Lidl. Jag vet inte. Hur som helst så säljs de exklusivt på Lidl i Sverige. Så det finns ingen annanstans. Och vi ska börja med att kika på lilla hårborsten. Okej, det känns som en väldigt stadig och fin hårborste. Den har en liten pigg. Jag tror att man kan använda den här för att dela på håret lite. Står Rita Ora på den. I like it, I think. Alltså den är väldigt, väldigt mjuk och lätt att ha att göra med. Jag gillar att den är stor, jag vet inte vad ni föredrar en sån här paddle brush. Alltså att den är så fyrkantig bred och så. Men för 30 spänn, sjukt trevlig hårborste. Man ska inte borsta det så mycket när det är blött, men I don't care anymore. Okej, 30 spänn för en hårborste. That's nice, vi kommer ju behöva den under tiden som vi kör. Jag börjar med att lägga i värmeskydd. Jag använder min favorit hårvårdsprodukt typ punkt. Och det här är Color Wow, deras Dream Coat. Och det är en, det är värmeskydd i den. Men det är också en antifrissspray, antifuktspray och mycket mycket mer. Och man får otrolig glans. Och det lägger jag ordentligt i. Jag kommer också lägga mer när jag sen stylar håret om man säger. Men jag har ju då den här hair drying brush. Den ska vi använda för att se om den är lätt att styla med. Ni vet att jag har en sån här typ av verktyg, jag använder det ganska mycket. Min favorit är från Hot Tools. Och den ser ut så här, ni har säkert sett den förut. Nu är vi lite skitig, never mind. Jag hade inte tänkt att visa den. Och jag använder den här otroligt mycket. Jag tycker att det är ett verktyg som verkligen passar hur jag vill ha håret. Men det här är alltså en hair drying volumizer kan man säga. Jag länkar alla andra produkter som jag pratar om och refererar till i den här videon om ni är sugna på någonting. Men jag ska öppna de här så vi kan se hur de ser ut. Alltså jag är typ i chock. Hur kan något som är så här billigt kännas så lyxigt? Alltså det är, den är liksom, den ser riktigt bra ut. Okej, den är lite annorlunda. Jag ska se vad jag la min Hot Tools. Den är lite annorlunda. Den är lite smalare och lite typ ovalare, vad man ska säga, på toppen, men det ser ju jävligt lovande ut. Alltså den här Hot Tools som jag använder typ väldigt väldigt mycket, den kostar typ 1000 spänn, 800 spänn typ. Och det är väldigt mycket för ett värmeverktyg, men den har ju också en kvalitet som är något annorlunda. Det kan inte jag riktigt avgöra i den här videon, men det ser spontant ut som att det är ordentlig kvalitet på de här grejerna. Den här ska vi såklart föna håret med, men jag ska börja med att föna håret lite grann med den vanliga hårfönen. När man använder en sån här typ av värmeborste, då ska man inte ha drypande blött hår som jag har nu, utan man ska föna det lite först eller låta det självtorka lite innan man liksom går in med den. Annars kommer man få hålla på med den för alltid. Den är liksom till för stylingdelen i slutet av håret, där den är lite fuktig.
Okej, den här är så snygg. Jag ska börja med att sätta på den här. Här är det här inte typ en Dyson. Har man inte varit efter Dyson-dupen här eller? Ser ni eller? Den är sjukt snygg. Oh my goodness. Okej, I am excited. Jag vet inte ändå. Det är 012 på styrka och så finns det också en cool shot. Alltså om man vill föna med kall luft. Spännande. Nu när jag håller på med det så tar jag väl ut locktången också då. Oh, wow, den var mycket bredare än vad jag trodde. Jag trodde att det skulle vara typ som min favorit, ni vet, som inte är så bred. Det här blir typ mer voluminous lax. Ah, ja, skitnice. Och sen så har den en sån här, man fick också med en liten värmehandske. Vi kan prata mer om locktången när vi kommer till den. Jävlar vad nice ändå. Okej, men låt oss börja med att föna håret lite grann då. Okej, en stor grej med hårfönen som jag värderar är ett att de torkar håret fort givetvis, men också att de inte låter svin mycket. Jag har satt i den nu men jag har inte kört igång den än. Det finns också en liten krok här vilket jag tycker om, för man kan hänga upp den då om man har en hängare någonstans. Låt oss se hur mycket den låter. Den låter, och den låter mycket. Alla kanske inte bryr sig om det, om man värderar, alltså en stor grej varför man köper till exempel en Dyson hårfön som kostar 5000 eller mer, det är ju att de låter så otroligt lite. Har man inte problem med det, then you are fine. Okej, jag skulle säga att jag har torkat mitt hår ungefär 90% torrt. Eller kanske 80 på några ställen. Och det gör jag då för att jag ska gå in med den här värmeborsten. Vad kan jag säga om hårfönen? Den är kraftfull. Jag ska se om jag har en exakt watt eller vad man mäter den här i. Ja, precis. Powerful 2000 watt. Den är väldigt, väldigt lätt att hålla i. Den är väldigt skön att hålla i. Och den är väldigt skön att rikta. Och det står ju att den har två heat settings och två blower settings. Jag vet inte vad heat settingen är. Jag gissar att det liksom är, ettan är lite mindre varm än tvåan, kanske, jag vet inte om jag märker någon skillnad för det. Den är väldigt kompakt, den är väldigt liten och det står den också att den ska vara. Jag tycker att den är kraftfull för den storleken som den är på. Och jag måste säga att jag verkligen tycker om den, speciellt för 250 spänn. Alltså till och med när jag rekommenderar mina vanliga, lite billigare varianter, till exempel Remington Coconut, som ni vet är de rosa från Remington, det är mina favoriter där. Från. Även de kostar typ så här i alla fall 400-500 spänn. Så det är faktiskt väldigt stor skillnad på det. Så jag gillar den här jättemycket. Av det man kan säga av att testa att föna håret lite grann. But it's nice, den låter som fan. Det tycker jag att alla hårföner gör. Den är sjukt snygg, den hade varit nice att ha om man är typen som brukar ha saker hängande framme. That is really nice, I like it. Då har jag stoppat i nästa värmeverktyg i elen. Och det finns 0, kallt, 1 och 2. Oh, den här låter inte, jag ska inte sätta igång den när vi kör, det så svårt med kameran för den plockar bara upp det. Den här låter faktiskt inte alls speciellt mycket för att vara en sån här. Det jag kan säga direkt är att de här är ganska långa, de här, vad ska man säga, hårstråna, eller vad man ska säga. Ska testa en gång bara utan, de är ganska hårda också, det tänkte jag på liksom nu när jag pillat på dem så. Men vi ska se hur den känns. Alltså jag kommer, eftersom jag ändå ska locka håret så kommer jag inte göra något superfinuckligt. Eftersom jag vill testa locktången, jag vet att jag älskar ju lockat hår så det är klart att vi ska testa den. Men jag ska testa att blåsa ur håret och se om jag kan få lite volym och lite bounce och lite studs och lite med den här. Och framförallt, jag tror att jag kan bilda mig en åsikt ganska fort om den är slitig på håret. Alltså en del av sån här som jag haft tidigare, till exempel min Revlon sån här, slet på mitt hår så jävla mycket. Alltså mitt hår, den här var alltid helt full med hår. Man tappar alltid lite hår liksom, men ja, det var helt vansinnigt. Så upplever inte jag alls att det är med hot tool sen. Så vi får se hur den här upplevs. Jag ser direkt att det är några såna här ställen som kan vara lite småvassa. Till exempel vart de har limmat ihop de här. Och det är ett ställe där håren skulle kunna fastna. Men det kanske inte är ett problem. Vi ska se. Låt mig testa då lite. Jag passade på bara att sektionera av håret lite grann så att man, vad ska man säga, det är fuktigt. Man ser, då märker man hela tiden när det är torrt så att inte fukten vandrar. Så det gör jag emellanåt hela tiden. Okej, alltså nu är jag färdig. Jag har torkat helt, jag har använt den.
Jättefin. Jag vet inte vad jag ska säga. Alltså den är jättefin. Den låter ganska mycket. Slitig, nej, inte på samma sätt som jag upplever att Revlonen slet i mitt hår. Med det sagt, en sån här typ av värmeverktyg kommer, det är slitigt på ditt hår. Så precis som vilket värmeverktyg som helst, så ska ni vara försiktiga och inte använda det alldeles för ofta, för då kommer det att slita på ert hår väldigt väldigt mycket. But it's nice, jag gillar den här också. Alltså det här, den här kostar 279 eller? Jag tror det. Volume Hair Drying Brush, 279 spänn för den här. Det är den absolut värd, 100%. Den är bättre än många jag har testat. Den är inte lika bra som min Hot Tools. Kanske är det en vanlig grej, whatever, jag kan inte säga varför, men enligt mig, enligt mina erfarenheter, med den informationen jag har, så är den inte riktigt lika bra som med min Hot Tools. Sladden är ganska kort, den snurrar dock, det är bra. Det gör inte alla kassar, en del sitter liksom fast i den här. Den är dock inte så jättelång, vilket jag brukar tycka om när den är. Den är också ganska tunn i sladden, det är alla de här förutom locktången som har en mer rejälare sån här. Och det är nice, för att det gör, oftast så blir det, oftast så är det där värmeverktygen går sönder snabbast. Alltså själva sladden, uttagen, ja men du vet så. Därför att man snurrar dem och man är inte försiktig och man lägger dem i lådor och man packar ner dem och så. Och är det svårare dess. Men jag gillar den här, jag tycker att den har gjort ett bra jobb. Jag har insett att jag är lite flötig i min hårbotten, undrar om jag var dålig på att kölja ur mitt balsam sist. Jag kommer inte ihåg om jag testade någonting nytt. Det spelar ingen roll, det ändrar inte kvaliteten på det här testet. Men jag gillar den, det gör jag verkligen. Speciellt för 279, fy fan alltså. De här kommer lida sälja slut på snabbt alltså. Men nu ska jag hoppa in i den roligaste delen och locka håret. Okej hörni, nu är det dags. Jag har sektionerat av mitt hår. Kolla vad långt hår mitt har blivit förresten. Det har blivit så långt, jag vet inte om jag ska klippa det nu eller om jag ska låta det växa ut. I don't know, men jag har i alla fall stoppat i locktången, jag har inte startat den än. Jag tänker att jag gör det nu, jag vill se hur lång tid. 120 är lite va, eller? Den går upp till 180 i alla fall, jag tror inte att jag behöver max. Nu ska vi se här. Jag tar 160, jag vet inte riktigt vad jag brukar ha. Eller ska jag ta 180? Nej, jag testar med 160 och ser om jag tycker att det funkar. Man märker det på lockarna ganska fort. Jag tar 160 och sen ska vi se, ni såg ju när jag startade igång den. Åh, det börjar redan bli varm. Oh. Jag kommer också använda den här lilla handsken tycker jag. Alltså jag gillar såna här små handskar, det gör att man är lite lättare. Så att man inte bränner sig så lätt. Det går också att använda egentligen nästan vilka vantar som helst. Jag har använt utevantar tidigare också. Men jag har också borstat igenom det här håret ordentligt. Jag måste säga att jag tycker verkligen om den här hårborsten. Ska ni ändå köpa ett värmeverktyg och behöver er en hårborste, då gör ni det. Jag har fortfarande lite värmeskydd kvar i håret, men jag ska ta lite extra, det gör jag alltid när jag byter emellan värmeverktyg. För att man liksom använder upp värmeskyddet när du fönar det. Jag kommer använda den här, det här är faktiskt en hårspray, men det är Living Proofs Flex hårspray. Och den har, som ni ser här, heat protection i sig. Och jag har älskat den här som, värmeskydd. För det första så luktar den helt sjukt gott. Lite starkt för det är ändå en hårspray. Jag tar lite och borstar igenom sektionen som jag ska använda. Hur vet jag om den är färdig? Den slutar blinka eller? Innan så blinkade skärmen. Nu blinkar den inte längre, så då tror jag att den är färdig. Eftersom den här barrelen är ganska stor. Alltså den är ganska bred. Så kommer jag jobba med ganska stora sektioner ändå. För att då tänker jag att jag kör mer på. Nu ska vi se här. Hollywood glammet. Och jag kommer jobba. Oj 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 vad stor den är. Vilken millimeter var det? Jag kommer jobba så långt ut i. I kanten som jag kan. 160 kommer i alla fall vara tillräckligt på mitt hår. Åh, vilken fin lock. Jag ska säga det här nu. Den här snägar lite. Den här då som är gjord för att den ska kunna stå. Där snägade mitt hår direkt. Det gillar inte jag. Det är en stor avtändande grej. För att det sliter på håret varje gång så råkar du slita till håret lite. Väldigt fin lock. Väldigt fin. Jag ska använda handsken. Glömmer bort handsken. Jag ska se här. Jag skiter i handsken. Det är en bra grej. Bränner jag mig så bränner jag mig. Nu ska vi se här nu då. Jag gjorde bortåt. Jag brukar köra. Oj oj, vad gjorde jag? Tryckte jag på nu? Nej, jag höjde den nu. Det ska jag inte göra. Det behöver jag inte. Jag brukar köra en mot ansiktet och en bort ifrån ansiktet. Ni gör som ni själva vill.
Jag brukar också känna lite grann på utsidan av håret. Och när det är varmt så är det klart. De är lite svåra att släppa från locken för att den här är här. Och det är på riktigt en dealbreaker. Alltså det är sådär så att jag, hade jag testat ut en locktång att köpa hem, då hade jag valt bort den här av den anledningen. Med det sagt, det kanske inte är ett problem för dig. För mig är det en as big deal. Lite nytt värmeskydd. Jag borstar också alltid sektionen som jag ska göra så att jag inte, vad ska man säga, lockar in några tovor eller vad man ska säga. Jag vill ju sen när jag fördelar lockarna, så när jag borstar igenom lockarna eller vad man ska säga, vare sig det är med en kamborste och så, eller fingrarna eller vad som, så vill jag inte ha några tovor så att det är svårare att släppa. Nu ska den här vara emot mig, va? Oh, gud vad lätt det kommer vara för mig att bränna mig på den här. För att den är så mycket bredare än vad jag är van vid. Jag vet inte riktigt, den här typen av bredd på locktång, det skulle jag bara använda om jag har jättelångt hår. Alltså, personlig preferens. En del gillar ju de här. Men ser ni, det blir bara som en här. Och det kan vara ett handhavande fel också såklart. Men alltså att det är, att jag är dålig. Så kan det vara. Jag är inte perfekt, jag är definitivt inte så duktig på hår. Har aldrig varit. Men jag tycker att det är roligt och jag tycker att det är viktigt, eller vad man ska säga. Att vara fin i håret tycker jag typ, det gör mer för att jag ska känna mig fräsch och pigg och så. Än att jag har smink på mig faktiskt. Jag lockar på här. Jag ser till ifall det är någonting som jag vill dela med mig av. Åh, nu bytte jag style. Jag gör alltid så här. Jag är så dålig. Jag ska ju hålla locktången likadant som jag gjorde på andra sidan. Gör man det då? Nej, det gör man fan inte. Inte jag i alla fall. Ah, ja. Det brukar bli helt ok i slutet. Färdig! Och alltså det är jättefina lockar. Jag gillar storleken på den ändå. Vi får se hur det känns när jag har borstat ut det. Nu är det viktigaste steget alltid när man använder ett värmeverktyg att låta frisyren stelna eller kallna helt innan man rör det igen. Så jag ska gå och slänga på mig lite smink nu faktiskt innan vi borstar ut den här lilla frisyren. Så får vi se hur det blir. Tills dess så sätter jag snurrar bara håret försiktigt och sätter undan dem. Ibland när jag har sminkat mig, för att det är så himla varmt här, ni ser ofta det i min panna att det är så himla varmt framför lamporna, så kan det bli så att jag får locka om framdelarna utav mitt hår. Och that's fine, men jag liksom tvinnar bara försiktigt bort dem, så får vi se hur det känns när jag är färdig. Det känns i alla fall bra, 160 grader på mitt hår räckte i alla fall. Men då är mitt hår ganska blonderat och lite rätt tunt och skört liksom. Mm. Nu går jag lägga på mig smink och sen så pratar vi om värmeverktygen när jag är färdig. I'm back. Det tog betydligt längre tid att de här klippen emellan. Det har gått 5 timmar nästan sen jag lockade håret. Jag har inte rört det, jag har inte gjort någonting, men de har lagt sig ganska mycket. Jag skulle ha spredat dem lite mer. Men jag borstar ut dem nu här med min hårborste ifrån Lidl. Och ser hur det känns. Eventuellt så kommer jag kanske få locka om lite fram. Men jag tänker typ alla dagar behöver inte vara en superlockdag. Här ser ni att den här är lite rak för att den har suttit uppe så himla många timmar. Men annars om jag tjup, kör undan den lite så länge så kanske det känns bättre. Utöver det så är mitt hår så fint. Ursäkta. Oh, yeah. Låt oss sammanfatta värmeverktygen ifrån Lidl som knappt kostar 250 spänn. Spontant är de här värd prislappen. Fuck yeah att de är. De är verkligen värda prislappen och jag tycker att de är svinbra. Man får inte glömma bort, man kan inte jämföra de här värmeverktygen mot ett mycket, mycket dyra värmeverktyg. Vad sticker ut, det är att de är snygga fast de är så här billiga. Jag tycker att de känns kvalitetsmässigt väldigt bra. Jag gillar allting med dem egentligen, jag tycker att det här är en fantastisk grej att Lidl har tagit in. Även hårborsten tror jag att jag kommer använda en hel del. Den är superhärlig, väldigt mjuk och väldigt snäll liksom. So I really enjoy them! Och jag tycker att det är ett roligt släpp ifrån Lidl. Vill ni veta något mer om dem så skriver ni bara en kommentar nedanför, så ska jag försöka att vara duktig att svara på så många jag bara orkar. Men definitivt värt det. Åker ni förbi en Lidl och behöver nya värmeverktyg så passa på. Jag gillar ändå att den här är stor för det kommer komplettera min kollektion fint. Jag har ingen så här bred barrel. Det som jag kan säga dock och som jag tänkte på efteråt nu när jag har funderat, det är att den här är väldigt
bred, som ni vet, det pratade vi om. Alltså att den är väldigt liksom så. Det är, jag har stora händer dock om ni undrar varför jag kommer hela vägen runt, men den är, jag hade önskat att den var lite längre när den är så här bred, så att någon med väldigt långt hår kan få njuta av hela den här breda delen. Kanske bara personlig preferens. Hårfönen, superfin, låter ganska mycket. Den här, definitivt ett jävligt billigt alternativ till så många fina värmeverktyg. Super super kul. Tack snälla Lidl att ni skickade de här till mig innan. De finns som sagt att köpa från, på Lidl från den 26. Och de finns bara tills de inte finns längre. Så förstår du, de får in ett lager. När de säljer slut så är de slut. Så att jag hoppas att om ni är sugna på dem, så kika på dem den 26. Det är några dagar kvar till dess ju. Och superrolig video tycker jag. Jag ska försöka ge mig ut till en Lidl snart och se om vi kan göra en ny testa smink eller hudvård från Lidl som inte vi har testat tidigare. För det är ju alltid lika roligt. Ha det så bra, så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!